Emanuel, du går vidare till... Nordkorea och Sydkorea och OS kanske man får säga allra mest. För att Nordkorea och Sydkorea, de har ju varit i krig sedan 1950. De senaste två åren har de inte ens pratat med varandra. Men i veckan så gjorde de faktiskt ett möte. Ja, och det märkliga i det här är att det har ju trappats upp. Alltså ja. Konfliktens, alltså seriositeten i konflikten har ju trappats upp senaste året. Så det kändes ju att det var ju så långt ifrån det här man kunde komma. Och sen kom det här. Verkligen, och ett fint möte. Ja, ni ser, de ser ju glada ut. De menar att det inte alls var frostigt eller kyligt, utan närmast kärleksfullt. Och inte minst de utspelen som har varit efteråt. Allt väldigt mycket beroende då på olympiska spelen som ska vara i Sydkorea här bara om en månad. Ju. Och det är en prestigefråga för Nordkorea att de såklart vill vara med. Visa sig vara en spelare på världsarenan. Mm. Och för Sydkorea att de vill ha ett tryggt OS såklart, som inte hotas av kärnvapenattacker. Men, det kan man förstå, deras incitament till att göra det här. Det finns ju två frågor som dröjer sig kvar. Den ena är ju naturligtvis, betyder det här någonting efter OS? Alltså betyder det någonting i den sanna konflikten? Eller är det bara liksom ett tillfälligt kompiskap? Det är ju alldeles för tidigt att spekulera kring. Men det som är fint i det är just de kärleks... Om de utsträckta händerna, bokstavligt talat. Dels i att de skulle vandra in i invigningen på OS tillsammans. Men framför allt... Det Sydkorea sa att, för de har ju inte särskilt många deltagare som har kvalificerat sig till att kunna delta ens. Nej. Så man öppnade upp sitt dam i ishockeylandslag och sa att ska vi göra ett enat, vi kan spela under gemensam flagg. Mm. Det är ju verkligen en kärleks, man ska säga invit nästan. Att det hänt en gång i historien tidigare, 1991, att man har slagit ihop de här två nationerna och spelat under gemensam flagg. Mm. Nordkorea har inte svarat på det, men sådana symboliska saker skulle ju verkligen kunna ena och skapa ett slags band i denna otroligt såklart frostiga relation som det är med de här, mellan de här två länderna. Det ska bli så spännande att se vad det här tar vägen, tycker jag. Mm.